Så nu ska vi göra lite test här. Det här är mitt test. Vi gör det. Först går du hit. Åh nej, Mario, nej! Nej, jag tänkte inte... Åh, Jesus. Hej allihopa och välkommen tillbaka till Mario and Rabbids. Det är jag som är Danne på kanalen Mustachtic. Idag så ska vi gå in i värld 1, 2, 3 tror jag. Och vi får, och jag misstänker att vi kommer komma en ny gubbe nu, någon shielder vad de pratar om. Kastar du bomber? Bombkast? Åh nej. Åh nej, vilken buse. Ah. Och den har heal också. Åh nej. Åh, det var supporter. Heal to heal. All right. Why not? Okej, okay, så den kan heala alltså. Jesus, okej. Okay. Hur många är de? Det är fyra tag, okej. Okay. Jag har samlat in lite data på supporters. De kanske inte är bra på att slåss, men de är väldigt bra på att heala. Deras vapen kanske inte ger mycket damage, men de gillar... De har en tendens att sätta igång supereffekter, så var försiktig. All right. Jag vill jättegärna kolla på det här nu så jag ser. Okej, okay, så det man ser... 1, 2, 3 och sen där uppe. Okej. Okay. All right, men det tror jag... Det ska vi nog kunna lösa. Okej, okay, Ludan. Vet du vad, Ludan? Ta först den här. I'm a winner! I am number one this time! Okej, okay, så vi vill springa... dit. Ja, det vill vi. Spring dit. Jag tror att Rabbid Luigi... Rabbid... Den andra skjuter vi, den skjuter vi på. Rabbid Luigi, han är galen. Han kommer springa in och han kommer bara hila sig själv och vara helt galen. Som man vill ha han. Boink. Okej, och sen har vi ju... Åh... Oh. Jag har som ingen bra ställe för luddan att stå riktigt. Den här luddan alltså. Den där luddan däremot, han kan springa in, han kan bara äga. Kan vi ens... Ah, vi springer in honom, varför inte? Och sen springer vi dit. Bara för att ta ner han. Bara för att vi kan. Haha! Vampirism! Jag gillar det, det är coolt. Okej. Okay. Hör du? Hör du? Vad håller du på? Gör man sig bakom ett hållet? Huh. Kan vi pröva noll? Vad tusan! Fan där. Yeah. För jag tänkte att nu kan våran Luigi... Ordinarie Luigi. Våran Luigi. Ordinarie Luigi kan jag hoppa i bak. Så tanken. Ah. Boink. Han ska skjuta först. Jag kan ju förstört med den här. Så. Kan han förstört targetet där. Wow. Åh, han blev inkt. Critical. 117 i skada. Det är helt galet mycket. Och jag gillar det. Det är bra. Galet mycket bra. Ah. Han visste att jag skulle göra att jag hade den där aktiverad. Ah, sen där. Ja. Ah. Vad tusan gör du här bak? Ah, nu måste jag springa runt igen. Ah. Ja, ah, han kommer att vänta på heal. Ah. Tusan. Hur mycket healar de där då? 83. Det var inte så mycket. What? Wow, det tog ju visst ganska mycket skada. Vad tusan. Varför ljuger ni för mig? Skjut på den. Nej. Inget target. Okej, okay, vad tusan. Mm, okej, okay, då ska vi tänka här. Jag tror att... Ja, först och främst, tack. Jag tror att du... ska... Ja, vi får ställa det här tror jag bara. Och så ska du skjuta han. Vi kan få vampirism. Kom igen. Vampirism. Nej. För då kan man göra så här. Den här. Då ska han först springa in i den. Sen hoppa på honom. Sen... Man kan inte göra dubbelt. Åh, nej. För jag vet inte vad som är bättre nu. Man gjorde han 40 med spring. Ja, det står ju där. Det står ju där. Ja, så det är bättre att springa in här faktiskt. Åh. Jesus. Ja, men vi får... Jag får springa dit. Så får jag springa. Det blir bra. Boink! Ta 40 där. För jag ville han skulle kunna bounce också. Ah, tusan. Ja, men det är lugnt. Nu tar vi ner i alla fall. Point, yay! Yeah. Yay! Yeah. Hur bestämde oss för de andra? Ska han skjuta eller inte? Du prövar skjuta, varför inte?
Light of sight. Ja, men jag skjutsade den där uppe, varför inte? Va? På mig? Presidenten som bara, va? Skjut på mig, jag har ju ingen attack. Ingen attackis. Åh, nej. Ja, vi står kvar, tror jag. Vi står kvar här. Får du fan vara lite... lite tag, kolla nu. Yeah! Boink! Ah! Ormanda, vad ska jag göra liksom? Wow! Nej, inte han är på mig! Nu måste jag ju skjuta med honom direkt också. Vampirism, kom igen! Oh, Vampire! Yes! Åh, så chef. Så sjukt chef. Den är så bra. Du kan hoppa så långt, du kan hoppa så långt. Då hoppar du dit. Okej, bra. Det blir så. Boink! För jag tror att Peach har någon heal-attack. Alltså Rabbid Peach. Men jag har bara valt att inte kört med henne. Bara för vi har Mario istället. Vilket jag på ett sätt stör mig på. Ja, men det kan vi ta. Upp med ability så kan Ludan sen springa fram. Ludan, spring fram. Som är chef. Spring dit för att springa. Yeah. Och... jag når inte med det här alltså. 108 skulle jag ta i skada. Den här däremot. Ink, kom igen. Ink. Nej, man gjorde det sig. Det är ju saken. Haha. Okej, jag är redo. Får inte röra sig. Han är ju jättestörande. Men skjuter du på? Skjuter du på Mario? Alltså, kan han sluta med den där handgranaten? Den är ju ganska dangerous. Vänta. Mario. Du kan hoppa dit. Tror jag. Så får det bli. Alltså för den tar, han tar ner honom ganska snabbt. Alltså. Och jag gillar det inte. Vi tar dig och så får du springa upp dit. Ibland så vill jag bara köra iväg den här torpeden. Så den bara skjuter på random saker istället. Ah, det här går bra i och för sig. Nu kanske du springer upp. Den här springer inte upp target tror jag inte. Nej. Boink. Boink. Beep, boop, boop. Ja, vad gjorde den där för? Ja, varför inte? Whatever. Kommer han fram? Jag tror inte det. Han får väl kasta angrenar på mig då. Det är inte värre än så. Oh, han kanske skjuter härifrån. Bra. Då kan jag få min förstöra hans target. Om jag har tur så... Oh, den kör vi på. Rocket launcher. Bam! Så, jag tror jag ska förstöra pelaren där. Okej. Okay. Kom igen. Så. Vad ska jag göra med det bakom nu då, grabben? Han healar sig själv. Vad tusan. Wow. Alltså. Gud så enerverande. Att han har den där handgranaten. Det är ju jättefarligt. Så, nu vet jag inte om jag kan skjuta härifrån. För att det är lite dålig vinkel. Ah, det gick. Okej, då så. Vampirism. Kom igen. Nej. Jag vill så mycket. Jag vill så gärna. Det ska vara vampirism. Okej. Och så sen så bara boink. Hit, yeah. Han får final blow. Han gjort illa Mario så mycket så måste han få lite payback. Hej grabben, vad tycker du om en hammare va? Bowsers hammare, honey. Åh. Den är bra också, för den är ju area effect tror jag. Så det är så coolt. Yeah, perfect. Och det var femte turen alltså. Bra att man alltid har typ en extra tur som man, om man, ifall man ska faila. Det är typ det som är min save alltid. Finns det som vi hämtar? Nej, vi har kollat allting. Bra, då går vi vidare. Då går vi vidare till nästa. Vi hinner till battlen här. Det är bra. Oh, eller? Oh, det är Rabbid Mario! Det ser ut som i alla fall. Hej Toad! Haha! Wow, jag är äntligen glad att du kom in. Toad och är borta. Nej, det är ju du som är borta. Vad konstigt, hon sa samma sak om dig. Va, sa hon? Nej, ja, hur som helst så ska jag nog hitta henne. Åh, det kommer inte vara enkelt. Hela stället är helt galet farligt. Men du kanske tar mig tillbaka till Tourette så kanske du kan få en stor reward den här gången. Okej. Okay. Vi är ingen taxi, hör du, men okej. Okay. Ah, visst, men alltså, du kanske vill ha den här. Åh, jag kunde inte komma på hur man tog den ut härifrån, men jag är inte bra på pussel, vet du. Men kanske du har mer tur. Jag kanske vill bära något dig. Okej, okay. Vi ska ha stått om Bowser Jr, men du, visst, Toad, du har en deal. Ska den bära åt oss? Vad ska den bära åt oss? Wee! Ja, okej. Okay, då fattar jag. Ah, all right. Okej, okay, så för det första går vi över hit och kollar.
Här finns det skatter. Lite skatter, skatter, skatter. Vart får vi om vi går vidare här? Är det bara en hemlighet eller är det vidare? En hemlighet. Ja, det verkar vara en hemlighet. Okej, bra. Bra att vi gjorde det här då. Vad ska vi... Ah! Okej. Så, tackar! Pop, pop. Jag gillar hemligheter. Nej! Alltså, seriöst. Det är som att jag missar precis. Och så blir det helt galet. Så. Yeah! Ooh! Kolla! Hemligheter. Ooh! Åh, vad vi behövde det där. Jättebra. Gud vad nice. Då kan vi göra så här också. Öppna den där världen. Till den där satyn, vad den nu är. Jag har ingen aning vad satyn är för någonting. Men jag tror att det är en kraft vi måste som lösa sen. Men ja, precis. Du har inte lärt att göra det där än. Nej. Åh, vi måste komma ihåg satyerna. Lägg upp den här. Vi har inte lärt oss göra det där än. Det är samma sak vi måste typ gå tillbaka till. Oh, vad är det här? Mer pengar. Nice. Vad säger jag på någonting? Åh, de bryr sig verkligen inte. Vad chill och skönt, va? Ja, verkligen. För då måste vi gå tillbaka. Jag tror också det här också är en liten hint som får mig betagad att gå tillbaka till första världen och leta för skatter där. Kanske att jag kommer göra så att jag klipper mellan lite grann en episod och sen så tar jag mig runt där lite grann. Okej. Okay. För vi vill, det skulle vara nice att få ut den där. Och få den där uppåt. Och då måste vi göra så här. Så nu går den till dit jag vill i slutet. Men jag vill att den ska landa på den där i slutändan. Vänta. För då måste vi skicka den härifrån. Då måste den stå där. Vilket den aldrig kan göra. Vilket innebär att då måste jag skicka den. Den fastnar ju inte på den för att landa någonstans. Men den måste landa in här. Den kan komma hit ner. Komma därifrån. Upp dit där. Okej, jag är med. Den var enkel. Kolla. Haha. Pusseldanne är framme. Oh, en till heal. Bra, då är fullt liv. Nice. Åh, en massa power. 20 power orbs. What? Det är helt sjukt. Nej. Tryckas fel håll. Ah! Den här är så wobbly. Han är som, det är en skön känsla att styra honom. Men samtidigt är han så himla så här. Bara. Så då är det lätt att missa en sida. Framförallt på de här. Så här. Pop. Bada bada. All right. Bra jobbat, Toad. Det är Toadtastic. Bra jobbat, grabben. Bam. All right, jag vill. Oh, jag vill gå och kolla. Wow, ni gjorde det verkligen. Wow, jag måste verkligen hålla mitt löfte då. Ja, men jag bär den här medan ni hjälper mig hitta igen Toadette. Okej. Okay. Är du säker på att du bär den helt själv? Ja, men det är inga problem. Jag är stark. Och mitt huvud är väldigt isolerat, så jag känner mig inte ens kall. Okej, ja, men då skyndar vi oss då. Varför inte? Vi kör. Yay. Okej, okay, jag vill också gå in och kolla, för vi fick ju massa orbs där nu. 50 har vi. Ooh. Alltså det, jag är lite så här, men jag vet inte, för det som det här ger ju mer health. Ja, okej, okay, det är heal, okej. Okay. Åh, jag tänkte ger, du tror jag 70 med total, okej, okay, här. Maximum health points, 40, kostar, jag tror det är värt att göra en sån kanske. Jo, men vi kör en sån, alltså Ludda ska haft en sån här. Ja, men jag tror jag vill ha lite mer health, så vi kör på det, så. Och sen, alltså, jag vågar titta på hennes abilities nu. Vi kanske gör det, vi måste kolla lite grann på hennes abilities också. För hon har ju, ja, heal. Hon har en heal-attack, alltså. Increase heal range. Ja, men det gör vi. Och vad är increase heal amount for heal points restore and pitch. Okej, okay, det blir bra. 20 kvar, vad är det här? Improve shield ability absorb movement based damage like dash. Ah, okej. Okay. Och sen där tar vi också. Så ja. Bam! Ny ability, snyggt. Vad har hon har också samma. Alla har liksom samma de här grejerna egentligen. Det är väldigt mycket likadant på dem där. All right, vi ska också kolla här. Vad har Rabbid Ludan? Rabbid Ludan, vi har kört mycket, men jag vill ha den här mega weaken. Nej, det struntar vi. Jag gillar min ability här. Alla de här är lite nice.
Dash damage. Increase damage dealt with performing dash. Ja, vi kör på den. En sån. Yeah. Och så kan vi göra team jump. Vill vi ha att vi kommer längre? Kanske det är smart. Jag vet inte. Det här är en grej som tar en evighet att bara lära sig. Vi kanske tar... Jag tror han får ha en sån där så han kan cleansing jump. Och sen så Luddan. Vad har Luddan då? Vi har han high ground. Alltså va? Vi kör. Vi har väldigt bra high ground. Han är bara chef. Han är bara chef rakt igenom. Yeah, så. Så vi ska hinna, jag vill hinna till battle också. Typ här. Här blir till battle. Så nu. Escort Toad. Okej, okay, så nu får jag styra Toad nu också, eller? Okej, okay, så Toad ska fram. Det är våran grej. Perfekt Toad. Oh, han har ingen vapen, men han kan inte attackera. Han kan bara röra sig. Vi måste se till att han kommer fram hela vägen utan att han blir skadad. Och fienden kommer fortsätta spåna, så Toad tar mycket skada så förlorar vi. Åh, oh, nej. Okej, okay, jag är redo. Jag är redo för allt. Kan Toad hoppa på oss? Det kan han inte göra. Däremot så ska Luddan göra den här. Så kan han gå ett steg längre, tänker jag. För då ska Toad gå och ställa sig där. Åh, det var kul att gå längre, men jag tror att jag räcker att gå dit. Bara skydda sig själv lite grann. Är de nå inte? Okej, okay, så det är bra. Då går du och får ställa dig 50%. Ah, jag vet inte. Okej, okay, det blir bra. Luddan. Vad når de där? Nej, någon nästan. Det är inte så långt för denna fara. Det var inte så lång bana som jag trodde det skulle vara. Okej, okay. Rabbid Luddan. Kan du hoppa? Hoppa där och så hoppar vi över. Ah, oh, Jesus. All right, men det blir bra. Mike! Hej, är det bra? Här står jag. Den tar vi. Skjut på han. Kom igen, critical. Critical of Empire, snyggt. Han dog! Oh my god, alltså. Ja, det är så bra. Det är så sjukt bra. Bra! Okej, du kan också... Fast jag vet inte om han vågar... Du får stå här. Mario får stå och skjuta. Tror jag. Kan... Jo. Nej, skjut på honom. Bam! Så blir det. Boink! Yeah, boy! Och sen så får vi göra den. Yeah! Okej, bra. Abilities. Spring. Kan inte han rör sig först? Jag skjuter på Toad för. Han har inte gjort något fel. Någonsin. Toad är felfri. Lite klantig och lite fjantig, men inte felfri. Ska alla göra den där? För då är det farligt vem som rör sig först, liksom. Då tror jag Luddan kommer... Rabbid Luddan kommer få. Åh, nej. Åh, jag blev lite rädd. Toad når hela vägen. Ah, han nådde inte hela vägen! Åh, nej! Okej. Okay. Du kan skjuta. Jag måste skjuta en andra, tror jag. Men kan vi göra så här? Du springer igenom. Du springer igenom röret, tror jag. Och så springer du igenom och sen bashar du honom. Och sen springer du tillbaka. Sen, jag kan inte gå in i röret igen, okej. Okay. Kan jag det? Nej. Alltså jag vet inte. Jag går hit. Jesus. Jag tror inte han slår mig, men jag har gjort han vampirism då, så. Okej, vi tar först weekend. Så nu ska vi göra lite test här. Det här är mitt test. Först går du hit. Nej, Mario, nej! Jesus. Vad dåligt. Okej, bra, för nu... Vad har vi den där? Ja, weapon damage, precis vad jag vill ha. Bra. Bam! För vi ska ta ner den där nu, tänker jag. Och det blir lite läskigt. För att han når inte fram för att kunna slå mig, tror jag. Eller? Han gjorde inte det. Bra. Boink. Så vill vi ha det. Snyggt. Riktigt bra. Okej, okay, så Luddan. Nu får du ställa dig här, tror jag. För du är nya target main. Target main. Nå inte dit. Du kan skjuta däremot. Så. Boink. Nej! Jesus. För det jag hade hoppats egentligen var att... För nu måste ju den här stå här. Jag hade hoppats att han skulle kunna gå och ställa sig... att han skulle ställa sig liksom... Bli stora pelaren, men så blev det inte. Yes! Det var den som hade lite liv. Bra! Det var precis det jag hade hoppats på. Nice. Jag tror faktiskt att andra ska röra sig först. Nej.
Vi är tur vi gav honom mer liv nu faktiskt. Yes! Smart. Smart, Danne. Smart kille. Åh, nej. Inte Mario. Kom igen. All right. Okej. Okay. Ah! Kan spåna bara där borta. Det är lugnt. För jag tror... Du når inte Toad nu hela vägen. Nästan. Yeah! Okej, okay, chilla där. Och... Då kan... Jo, Mario. Nej. Luigi måste röra sig först. Åh. Eller? Jaha. Det var ju dumt. För jag tror att Mario som helst är lite screwed. Wow. Okej, hoppa dit. Ja, ah, precis. De skjuter på mig som helst. Au. Ah, Jesus. Det var det jag var rädd för faktiskt. Ja, ah, target out of breaks. Okej, okay, kör. Och sen så... Du får stå där. För då tror jag vi har det nästa runda. Eller vi har det nästa runda. De har inte skjutit på honom överhuvudtaget, så det är bra. Så, yeah boy! Ah, en healer. Vad tusen gör du här? Supporten. Okej. Okay. Jag måste ju ens, jag är så ändå lite så här. Måste vara i fokus liksom. Ah! Alltså, det tror jag inte att du måste träffa en gång. För då är jag bara, hur ska man klara av det här då? Han måste ju alltid vara någonstans där lite tydligt liksom. Men alltså, kan du sluta göra illa Mario? Vad tusan, vad är det som händer? Inte okej. Okay. Han har ont. Jag kanske måste ha Peach en stund då. För att hon kan ju heala, så kanske hon kan heala upp Mario lite igen. För jag har liksom använt lugg... Ja, nej, inte nu. Vi kommer inte behöva det nu. Vad bra. Tur för mig. Yeah! Boink. Yeah! Yeah! 900. Yes! Åh, så mycket pengar! All right, då kan vi köpa någonting fräckt också. Ska vi köpa någonting kul? Vem var det som hade... Jag tror det var Luddans... Ja, precis. Hans första vapen måste jag ha. Vill jag ha någonting fräckt. Det är frågan om vi ska ha det här för plus 30. Alltså, han blir dangerous. Jag har råd med en, två stycken grejer. Ooh, för det här har vi köpt. Det behöver vi inte. Men han måste ha uppgraderat sån här, tror jag. Jag tror jag gillar ink faktiskt. Bounce är farlig, men jag tror vi kör på den här. Alltså, den är... Bazoo Blaster. Den kör vi på. Equip, tack så mycket. Peach struntar vi lite igen just nu. Varför vi inte använder henne. Nu ska vi se här. Secondary. Han har ju den där. Då måste han uppgradera här också. Oh, honey. Eller bounce. Eller vänta. Vi kanske ska vänta. Vi väntar lite grann med det faktiskt. Jag tror att just nu är hans hammare ganska bra ändå. Jag vet inte. Men det här är kul. Det är roligt. Jag hoppas att ni tycker det är en rolig spel att följa. För jag tycker att det är jättekul att spela det spelet. Så hörni, om ni tycker att det här var en rolig video, så uppskattas jättemycket för att ni lämnar en like, en kommentar. Och varför inte prenumerera om ni inte redan gör det. Så ses vi i nästa video. Tills dess, det är jag som är Danne. Och hejdå!